kör vi What I've Done med Full Band. Och Ville är sångare. Och Anton är bas, jag är trummor och Lukas gitarr. Yeah! Jag köper expert då. Och jag köper medium. Jag köper medium för det är typ första gången jag kör trummor så. Yeah! Jag kör expert lite. Jag ska ta något som gick så här. Alltså fan, men du vet att vi filmar. Nu kör vi! Kom igen,